Kind Hey, of. Norway, Norway. Are you saying bomba as a bomb? Bomber ved vannet. Bomba! Bomba! Du sier bomba! Vent, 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 sier Bomber i vannet. han! Bomber i vannet! Can I get some hype in the chat? Jag sa can I get some hype in the chat? Yes, yes, jag fick två F. Hello everyone and welcome to a new video. With the Phantom. Rushby, Rushby. Ja, han är död, han är wallbang headshot av Samuel V2. Ja, om jag dör från upper nu, alltså då blir det fan repet. Nice, nice man. Very nice entry för alla där. One long. Han är död. Vänta, vem är kör, nu kör vi av, kör, kör, kör. Nej! Vad är där var han ju också. Och hur kom han dit? Yes, Samuel V2 playing with AWP. And I'm Lem right now, which is pretty nice. Banken, bank. Han har AWP. Ska ha sitt. Nice. Fita. Go, go economy. Let's push kanal. Kanal? Kanal? Oh, det är en Douglas till mig. Tack Anton. Han fick Samuel, alltså det är så lätt. Åh! Nej! Det var inte meningen! Det var inte meningen! 15 kol! Jag såg! Jag såg den! Klatschat den! Klatschat! Skulle ha klatschat det där! Push behind him! Åh, oh, jag har så tur! Jag har så tur! Kommer! Jag fick inga pengar. Åh oh, fy fan vad jag blev outplayad. Fy fan. Han sålde på loppmarknad. Det är det jag blockade. Ja, jag orkar inte. Jag dog noll på honom också. Jag tar flash. Han är ett, han är ett, han är ett, han är ett. Ett, ett, ett. Lä, säger vi. Ett. One HP, one HP. Nice. Ett HP va? 60 minus. Can I get some tech nice in the chat? Come on, thanks. Nej men vad fan? NS, han förtjänar det. Oj då. Oj då. Oj då. Nu. Ah, I need some drop. Oh my god, thank you. Han har AWP. Flasha. Oh, look, look, guys, guys, guys. Everyone goes long. Döda, snälla. Han död, han död. Oh, ja, ja! Vad gör jag? Jag bara skickar på dig! Och han är bakom! Han är bakom! Alltså jag kommer banna det, alltså jag är helt seriös. Jag kommer D-ranka. Anton är alltid grön. Norge är alltid blå. Men nu har Anton tagit den. Han har pushat, han har pushat. Nej! Oh my... Oh, de har bomb, de har bomb, de har bomb! Nice! Let's force, let's force. Everyone A. We win on force. Yes. Han tog... Fy... Nej! Han dog av bombis. Du dödade jag honom för jag plantade bombis. Ja, du dödade han. Alltså. Med bombis. Åh, oh, hello guys. Oh. Ni vann inte. Jo, han knivar i dig. Du knivar, knivar. Fucking return, bro. Och så var han bakom mig. Jag fick en knife kill, det var jättevärt. And I'll go, no, shut up. Oh no. Bra. Oj. Vad jag är dålig för att spela. Push långa maybe. Baby. Jag duschade för 3 minuter sen, alltså jag skojar inte. Jag är redan täckt i svett. Oj, oj, oj. Bomba. The bomb is water. Say don't see this. Bomb. Bomb är i vatten. Ja. Bomba. Bomba. Du säger bomba. Vänta, vänta, säger, säger. And they will say, oh, wait, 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 say, say, so, so, if the bomb is water, what do you say? Bomba i vattnet. Bomba i vattnet. Bomba. Let's say bomba. We say bomb. Va? Okej, okay, vi stryker sträck över rundan. Det har aldrig hänt.
New round, nya möjligheter. Ja, dinkad, dinkad då, Anton, dinkad. Nej, fan, så nu ju... Va? What? De här kickbomben. Hörde du inte? Hörde ni? Men jag säger inget då. Jag, jag kan min grej, boys. Alltså, ni får chilla. Stram och lira, stram och lira. Två, två. Ställa in mig ett lucky shot då, men fan. Man var tråk för att få all spel i kickbomben. Alltså, i den här fitten är nu lira, hej. Alltså, don't die, please, man. Left side. What am I doing? Tack så mycket, Samuel. Nice, boys! Han är, I see the smoke, in the smoke! Phantom, Phantom, behind you! Short last, I think. Yeah. Oh my god, guys, how? Yeah, I don't know, man, I don't know! Alltså, vi är så jävla mycket bättre nu, men det är det som... Det är så jävla, what the fuck, det är så 11-11. Boost, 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 boost. Det är en close toilet, alltså. En toilet. Död långa. Ingen toa, ingen toa. Oh, han var toa, oh my... Han är 72, 72... Han är 72, boys! 72! Alltså, grabbar! Din polare är tope, din polare är tope. Din polare är tope. Oh my, alltså. Vad händer? Jag vet inte! Alltså shit! Det var det sjukaste jag hade. Man, water from... Hey, I hit him, I hit him! Alltså, jag no-scopade, det var så snyggt! Det var så snyggt! Men vad gör han där? Oh my god, man! Voj. Det där var viktig runda, alltså. De har inte cash nu. Nu är det över för dem, alltså. Ja, de har över det. Nej, jag suger dick för pengar! Han är toilet, toilet, jag dör. Jag håller till höger. Did you see that? Yeah. No! My mouse! Did you see? Oh! Boys! Anton, Anton, den där får jag. Den där får jag. Åh, oh, vad snällt. Vad snällt. Alltså, jag älskar dig. Åh! Oh, jump shot me! Nu kör vi en eko. Vi kör en eko, kör en eko. Nice. Hej då, nu dör jag. Skojar bara. Bomb! Bomb! Bomb här! Det är jag bästa spottet. Jag bästa spottet. Oh my god, vi har vunnit runa. Vi har vunnit runa. Det är det tyckte. Nej, det gjorde de inte, din lilla fake-haller. Ja, oh, köp, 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 köp. För då har vi en chans sist eller något. Men alltså nej, jag dog 95 i 7 hits! 7 hits! Jag har 31 frallor. Vad ska jag göra liksom? Elda korta, gå in, typ. Nej, jag fucking 5-7 alltså. Maybe, maybe. No, stay on it! No! Long up. Du har flash. Ni alla har smoke och grejer, det är bara att köra. Flash. Nice. Toilet! Hävd. Åh, smoke! Det är ingen death kit. Ja, death kit. Death kit. Deffa. Långa tid. Fake. Ja, fejka. He was pre-fired. Inte bomb. No way. Fucking hell. Men, ja, det är... Nej, jag är fortfarande inte glad ändå, alltså.